Tjena, Felix här, Strandsambassadör. Idag har vi fått den stora äran att få montera den nya Next Level-rampen ifrån Strands. Men vi har inte hunnit prova den så mycket än, men som man ser här så är det ju ett väldigt brett arbetsljus. Det lyser väldigt brett nära in på. Och det är ju väldigt bra på som i det här fallet en hjullastare och även lastbil med då. Och den stora fördelen som jag ser med detta är ju att vi slipper ha massa olika små arbetsljus. Så det räcker bara att ha en ramp. Så det tycker jag är bra.